tillbaka till mig i min kanal. Jag ber om ursäkt för ljud och bild för att jag hittat min vloggkamera just nu. Och jag hinner inte leta. För att vi ska bort och mäta Nalle. För att det är någonting som alla diakoniser måste göra. Så att vi ska mäta Nalle och sen ska jag hoppa Dolly faktiskt. Så att... alltså det är lite tajtare mellan, men det borde vara lugnt. Och sen så måste jag gå banan också. Och sen ska jag försöka flytta lite på Dolly start. För att nu är jag startnummer 5 och jag skulle behöva ha ett senare startnummer. Och sen så efter jag hoppar Dolly så är det morgons tur att hoppa. Och sen kommer det bli en paus på några timmar innan det är dags för Nalle. Och han går en warm-up idag. Så Dolly och Nalle går 1.20 och morgon går 1.30. Men pappa har gjort en macka till mig där som jag ska äta. På vägen bort tänkte jag. Och nu går vi. Starting at 58, Jennifer Brott from Sweden and Gamorka. Nu har klockan hunnit bli 3, tror jag att klockan är. Och jag har hoppat båda storhästarna. Morgon hade ett ner i grunden. Just det, jag vloggade med mobilen också. Jag ber om ursäkt för det, men ja, det är bättre än inget. Morgon hade ett ner i grunden för att jag red som en kratta. Så att det backade av en in i en kombination som var typ 8 meter. Det funkar inte. Och sen Dolly, samma sak där, jag backade av henne på 2 hinder. Liksom. Hon var jättefin. Och Morgon var också jättefin. Hon var väldigt pigg förresten, men det kan ha att göra med att hon fick typ 2 liter mystery i morse. Nej, men nu är det snart dags för Nalle. Hans klass startar om 1 timme. Jag startar med 15. Så vi ska gå upp och kolla lite på banan. Och sen ska vi vidare och göra ordning honom egentligen. För att det är dags. Så nu går vi upp. Eller vi ska gå förbi banan och kolla lite. För jag antar att det är samma bana för C och D ponny. För båda går med SOB. Så vi ska kolla det där. Så nu drar vi bort till banan. Här är lastbilsparkeringen by the way. Här står lastbil. Ja. Thank you.
Hejsan, nu är klockan 22.36 och jag är i lastbilen och jag tänkte gå och lägga mig. Men jag tänkte sammanfatta dagen lite först. Men det som har hänt nu, det senaste, det är ju att efter jag redan Nalle, som förut var jättefin, han var ganska spänd. Han var felfri och trea, så det är jättekul. Känns bra inför morgondagen när lagmedaljerna avgörs. Men i alla fall efter jag redan Nalle så var det invigning. Jag tror att det var ungefär en 2 timmar senare. För att innan invigningen hade vi ett litet snabbt möte med svenska landslagsledningen. Säger man väl. Ja, men bara de gick igenom lite invigningen och sådär. Och så var det 1 timme kvar till invigningen. Och så var det invigning. Och efter invigningen då fick man ta lite snacks. Hängde med lite kompisar. Gick ut och gick med hästarna. Nalle var fett jobbig. Men han är gullig. Och det är typ det som hänt. Jag åt middag för ett tag sedan. Jag hängde ner med kompisar. Det är kul, det gillar vi. Fittar lite på den. Så. Men nu ska jag i alla fall gå och lägga mig. Och imorgon är det då torsdag. Och imorgon går en 1:35. Det ska vara, de har byggt upp banan för imorgon. För att juniorerna går, alltså har sin warm-up då. Och alltså det ska ut som 1:45 och det ska vara 1:30 imorgon. Så att jag hoppas att de sänker bara. Att de kanske bara har lagt upp hinderna på ett ungefär så att de sänker sen. För att annars kommer det svinhögt när vi ska hoppa. Och det vill vi inte. Så vi hoppas att de tar ner hinderna lite. Så imorgon går 1:35. Dolly går ingenting för att hon går varannan dag. Så nu ska hon gå 2:25. Och sen går Nalle lag. Det är alltså lagmedaljerna som kommer delas ut. Alltså det är nordiska mästerskapen i lag. Och alltså lag, då är det Sverige har ett lag, Norge har ett lag, Danmark har ett lag, Finland ett lag. Så det är så det ser ut. Så vi är 4 stycken lag. Det är 4 stycken lag. Det är 3 stycken medaljer som ska delas ut. Så det kommer bli spännande imorgon. Och det är klart, vi satsar högt. Vi har ett jättebra lag med bara skimlar. Det är därför laget är så bra. Nej, jag skojar. Men i alla fall nu är jag jättetrött. Så jag tänkte gå och lägga mig nu faktiskt. Så att vi ses och hörs mer imorgon. Och jag är jättetaggad. God morgon. Idag är det torsdag. Klockan är 9:30 tror jag. Och jag äter frukost. Och vi ska gå bort till stallet nu. För att jag ska gå banan. Vi ska ut och gå med Nalle och Dolly. Och jag ska träna morgon. Och i den här klassen har jag lite press på mig. För att jag måste, det är en anal anal, jag måste ta mig till andra fasen. Jag måste i princip bli placerad om jag ska kunna rida Grand Prix. Och jag vill ju rida den, så jag har lite press på mig nu. Men vi hoppas att det går bra. Jag ska inte rida som en kratta idag förhoppningsvis. Och då brukar det gå bra. För imorgon är fin. Det är bara jag som måste skärpa mig lite. Men jag hinner inte prata så jättemycket nu. För nu drar vi bort till stallet. Och se lite hur det går i den andra klassen. Om banan kanske är klar så jag kan gå den direkt. Eller om vi går ut och går med hästarna först. Eller hur det blir. För att jag är ganska sen start nu på morgon. Jag tror jag hade såhär 40 någonting. Jag ska dubbelchecka det bara. Så vi måste faktiskt dra bort nu. Här har vi morgons 1:35-klass och den var rätt stor. Det är det absolut högsta jag har tävlat och hoppat i alla fall. Och även morgon också. Men hon var väldigt lat så jag fick inte fram henne på mina distanser. Så att ni kommer se här efter. Hon hoppar väldigt fint här i 3-kombinationen. Hon gör sånt väldigt, väldigt bra. Men här så hade jag egentligen velat ha lite mer liksom tryck i galoppen. För här, ser ni, där hade jag velat ha en reaktion fram direkt. Men jag fick liksom ingen reaktion alls. Och då tog vi ju bakbommen. För att när man kommer så upp på 1:35 då kan det bli lite tokigt. Och sen här hoppade morgon typ över hinderstöden. Skuttar över räcket. Alltså hon har ju verkligen inga problem med höjden. Hon är verkligen så fin. Och här har hon fått upp tempot långt till omhoppningen. Som vi då tyvärr inte får rida eftersom att jag rev. Hon var verkligen bättre mot slutet. Hon hoppade fantastiskt. Men jag kände att hon var inte riktigt framme för skänken. Och sen tycker jag att vi går direkt på och kollar på Nalles lagrundor. Eller lagrunda.
För att det är ju två runder egentligen. Men jag tänker jag tar bara med den ena. För att annars blir det så himla mycket runder att titta på. Men det är samma bana två gånger i alla fall. Så ni såg att jag rev trean nyss. Det var lite obalanserat upp på den. Han var otroligt pigg och stark. Så jag fick verkligen ställa om min ridning från framhoppningen till banan. Och det var lite svårt. Men han hoppade också tre kombinationer jättefint. Den här också en rev typ alla som hade fyra fel. Men inte jag. Räcker ner till vatten, inga problem. Men alla har faktiskt blivit en riktigt bra vattenhoppare. Han trampar inte längre. Men han var i alla fall väldigt fin. Pigg som sagt, men han hoppade ju fantastiskt. Och ni ska se, det här A-hindret rev jag sen i andra rundan. För det var då samma bana. Och det är bara A-hindret jag rev. Men Sverige slutade på fyra fel och vi tog guld i NM. Sveriges lag vann alltså nordiska mästerskapen. Och alltså så kul. Och alla fick verkligen vara med och bidra. Och det var bara så himla kul. Jag slutade på 4 plus 4 fel. Och laget tog guld. Wow, så kul. Big ponies. The winning team is Sweden. Woo! Sally Winter, Mystic Impact och Matilda Polin från Mikras Aristokrat. God morgon! Idag är det fredag, tror jag. Det är fredag idag. Och just nu, jag vet inte vad klockan är, det är tidigt i alla fall. För att jag ska hoppa Dolly och Morra nu. Okay. Båda ska gå en 1:25. Morran har start nummer 5 och Dolly har 35. Så att vi... Ja, alltså jag ska gå bort och gå banan nu. Jag har druckit 2 glas smoothie. Så nu så ska jag dra bort och gå banan. Och sen så går vi och gör i ordning Morran. Och så hoppar jag henne. Och sen så tar vi tillbaka henne till stallet. Innan vi tar ut Dolly då. För att jag tror att det kommer bli ganska bra. För att alltså det är varmt och så jag vill liksom inte rida fram för länge. Men det ska bli jättekul. Och kära Anders startar med Dolly. Hon är så fin. Woo! Det ska bli jättekul. Och Morran... Hon ska fan springa fort idag alltså. Idag ska vi vinna. Det ska vi. För du har haft 4 fel i 2 rundor. Jag vill inte ha 4 fel igen. Så idag ska vi vinna. Och efter det så kommer vi, alltså då ska Nalle ut och gå. Och sen så kommer vi typ ta det ganska lugnt egentligen. Kolla lite Junior Nations Cup. Oj gud, jag råkar sätta min fot på ett par ridbyxor, det var så bra. Får vi smutsiga.
Och sen ska jag rida Nalle lite senare, för jag tog dressyren på bana, alltså på andra banan, det slutar vid strax efter 5. Jag tror sista ryttan rider vid 5 eller någonting. Så tänkte jag rida på deras framridning efter det. Men nu i alla fall har jag inte tid att vlogga, för nu ska jag gå banan. Så vi, nu får ni se mina rundor. Nu har jag gjort en split screen mellan Dolly och Morran. Så Dolly till höger, Morran är till vänster. Jag tyckte att det kan vara lite kul att se och jämföra liksom. Och man ser ju direkt då att Dolly ligger ju lite före Morran. Ni ser, hon tar av på hinderna lite före. Och det är för att man har ett högre tempo på Dolly än vad man har på Morran. För att Morran är lat, Dolly är aldrig räka. Så då blir det så. Men jag tyckte ändå att det kanske var lite kul att se. Men i alla fall, båda hästarna var rätt, alltså Dolly framförallt var sjukt fin. Här sena Morran, hon tog det hindret med bakbenen, väldigt onödigt, jag tycker det. Hon får ta på sig lite, men hon är ung liksom. Och inte i hela världen. Men Dolly däremot var felfri i grunden och fick hoppa vidare på omhoppningen här då, som ni ser. Nu river vi in här för att hon varit lite loj, jag red lite dåligt genom sängen, eller red inte överhuvudtaget genom sängen skulle man kunna säga. Så vart hon lite loj liksom. Och tog hindret, men sen red jag mycket bättre. Och då vart det bättre. Men här vart det lite kaos i stallin, jag vet inte riktigt vad jag höll på med. Men Dolly räddade mig, stackarn. Nej, hon är så duktig. Nu kommer jag inte riktigt ihåg när jag vloggade senast. Jag tror att det var innan jag red Morran och Dolly, va? Ups. Men i alla fall, om vi börjar med Morran där, som var först ut. Hon var mycket mer framme idag, för igår var hon väldigt, väldigt seg. Men idag var hon verkligen framme, hon galopperade på bra. Men sen så fick vi ett nedslag på hinder nummer 6 som jag tycker att hon får ta på sig lite faktiskt. Det var väldigt onödigt. Jag tycker faktiskt hon får ta på sig det lite. Men för övrigt så hoppade hon fantastiskt och hon var väldigt framåt och fin. Men hon har gått 3 klasser nu den här helgen, så hon får inte gå fler klasser, så hon är faktiskt klar. Däremot så Dolly, hon hade ett nere i omhoppningen. Det var också mitt fel, för att jag red inte ordentligt genom svängen, så hon var liksom lite loj. Och då rev vi hindret in i en kombination. Men det var liksom, det var verkligen mitt fel. Ingen snack om saker. Oj, hur ser den här ut? Ja, det ser bra ut. Men vi är i alla fall vidare till finalen på söndag, så vi ska rida. Och det ska bli jättekul. Men nu ska jag faktiskt bort och rida Nalle. Vänta gud, vloggade jag igår kväll? I så fall. Vi har guld i nordiska mästerskapen. Jag och mitt svenska lag. Oj vad är det där lät som att jag hade tagit guldet själv. Nej, verkligen inte. Det här är en laginsats. Alla i laget bidrog, utan det var inte så. För alltså, det är alltid en persons resultat som räknas bort. Men det var ändå så att alla resultaten räknades. Och det är jättebra. Det är jättekul. Så att det var jag, Frida Karlsson, Matilda Bolin och Sally Wikner som red i laget. Och alla gjorde jättefina runder och sådär. Så titta, en guldmedalj. Så kul. Och det, jag har 8 fel med mig nu inför finalerna. Alltså jag hade ett ner i varje runda, ett skit ner i varje runda också. Verkligen så här. Jag hade kunnat vara utan de där nedslagen egentligen. Så det känns lite surt. Men jag tänkte faktiskt sluta snacka nu, för jag skulle bort och rida Nalle. Så får jag be mamma filma eller något. Hit. Jag fann dig. God morgon allihopa. Idag är det lördag och Jennifer ska hoppa det sista här nu på änden. Det är 2 runder. Den första går i 1,25 och den andra går i 1,30. Hon har 8 fel med sig, så vi får se. Det finns de som har 0. Men allt kan hända, så hoppet är inte över. Men i B-ponny, där tog de ju medaljer på 12 fel. Stämmer. Och du brukar alltid ha mer fel på C och D-ponny. Ja, stämmer. Så det är svårt idag. Det blir och det är väldigt högt. Ja. Det är så man reda på B-ponny. Det är bara jobba. Det är bara jobba. Åh nej. Bara köra. Åh nej. Men vi ska ut och gå med hästarna nu i alla fall. Det är alltså lördag idag. Klockan är 10:32. Och pappa är någon annanstans. Mamma kan ju typ ha visat medaljen. För jag är så stolt över den. Den är bakom dig. Titta. Wow. Baksidan. Ja. Fin.
twing. Vi satsar ju på en till, sån där idag då. Men för att vi ska kunna få en sån så måste hästen ut och gå. I alla fall framförallt Nalle. De andra skrittet här idag, de kan ändå inte ta några medaljer. Men däremot ska Dolly gå sin final imorgon bitti. Ja. Förlåt för den där inledningen, den varit lite snurrig kan man väl säga. Men vi gick i alla fall på utgick med hästarna och sen startade Nalles final redan vid 1:00. Så vi hann inte göra så mycket mer egentligen. Här är första runden i alla fall som går 1:25. Det här är typ en av de sämsta runderna jag gjort i hela mitt liv. För att Nalle var jätteseg och jättelat liksom. Jag vet inte riktigt vad som hände. Han var verkligen inte sig själv. Han är ju vanligtvis superpigg, superalert. Men här var han liksom... Ja, jag vet verkligen inte. Nej. Det här är inte bra. Ni har ju sett att jag fick ett nedslag. Däremot, alltså han var knappt i det. Det var liksom... Ja. Sen river vi A-hindret här nu. Och C-hindret. C-hindret ville jag ändå ta på mig. För att jag tycker att jag hade kunnat räta upp mig lite mer där. Hjälpa honom lite mer. Men annars de två andra hindren tycker jag nästan att Nalle får ta lite. För att jag tycker inte att jag gjorde så mycket fel där. Han var väldigt trött och vi vet liksom inte varför. Men här på sista hindret hoppade han väldigt bra. Och det var alltså första runden så gick 1:25. Vi fick 3 ner. Men vi hoppade sista rundan också. Och då emellan gav vi honom lite booster så att han skulle få lite mer energi, lite mash, vi svampade honom. Så här ser ni en helt annan Nalle. Det är bara att titta på öronen liksom, han är mycket gladare här. Och jag tror att han hade för lite energi i rundan innan helt enkelt, för här är han precis som vanligt. Och då är han ju felfri också när han är så här. Han har inga problem med höjden, han har inga problem med att gå tekniskt. Det är liksom... Han behöver bara lite energi så blir det jättebra och där känner jag att han blir jättefint också. Men det här är nog liksom det här är nog den största banan jag hade hoppat. Det var många hinder här som låg över och tänkte kolla den här också liksom, han är lite mindre än den. Men vi river sista hindret här för att min plan för början var att gå på 8, jämnade den till 7 och jag gick på 6. Och då får jag skylla mig själv när man gör sådana dumma beslut. Men 4 fel i sista rundan. Hej! Nu sitter jag faktiskt i lastbilen på väg hem från Drammen och Nordiska mästerskapen. Och alltså det har hänt väldigt mycket den här veckan måste jag ändå säga. Om vi börjar med när vi åkte till Drammen så fick vi då punktering på lastbilen. Så vi var typ 6 timmar sena, 5 timmar sena kanske det var, än vad vi hade planerat. Vi skulle vara framme 17:30, vi kom fram 22:00 på kvällen. Den var inte rolig. Sen har hästarna gått fantastiskt. Morran har gjort jättebra ifrån sig. Verkligen visat vad hon kan. Och bara varit super. Jag har debuterat med Dolly. Och hon har verkligen överträffat våra förväntningar. Alltså wow vilken häst. Hon har verkligen liksom varit top notch. Och sen Nalle och jag har ridit vår första internationella mästerskap, slutade på 9:e placering och har gjort väldigt, väldigt fina runder. Jag har haft jättekul med kompisar och sen slutade väl alltid lite tråkigheter. För att jag skulle egentligen hoppa Dolly en 25 idag. Men igår, alltså... lördag, när jag skulle rida henne på kvällen, så ser vi att hennes ben är svullet, vi hittar ett sår, vi fattar direkt att det är liksom någon, alltså lymfangit. Så vi tar ner henne till veterinären och hon fick antibiotika och jag gjorde ett jodofax-omslag. Så nu är det liksom lugnt, nu har svullen gått ner och det är liksom, alltså det var inget så här att hela benet svullade upp, utan det var liksom runt såret i svullna. Hon var väldigt väldigt öm. Jag kände såhär veterinären, han tyckte egentligen att vi kunde hoppa. För att det är inte karens på antibiotika internationellt, vilket är helt sjukt. Men vi kände liksom, det här är en 25, varför ska vi ut och hoppa? Alltså det är helt meningslöst. Så att jag hoppade inte henne idag då. Och det var ju lite tråkigt för jag hade verkligen sett fram emot det. Och sen något annat som är lite tråkigt, det är att mitt finger här typ är ur led eller brutet eller
något sånt. För att jag kan inte, alltså. Ja. Ja. Nu väntar det saker där borta också. Nej men alltså, nu känns, alltså så här, jag kan inte, ni ser, det är det här fingret. Jag kan inte ha det rakare än så här. Och just nu känns det som att det är helt rakt också för den delen. Och alltså det är inte bara det att det gör det ont, utan det liksom kommer inte längre så här. Och förut när jag verkligen tryckte upp det, som förut, alltså det är så jävla ont, så jag hade typ lust att skrika. Då känns det som att det är typ två ben som gnuggar på varandra. Alltså förlåt för too much information, men alltså det är så på riktigt. Så att vi ska åka och kolla mitt finger sen när vi kommer hem. Men vi har åkt i, jag vet faktiskt inte, 2-3 timmar. Och jag har kollat lite på juniorfinalerna och tänkte kolla på Young Rider-finalerna nu, för Sverige har ändå några ryttare som ligger bra till där, så jag tänkte kolla på dem. Men jag tänkte även ta av sig den här videon, för att den kommer upp nu samma dag. Ni kommer se det här bara 2-3 timmar efter att jag sitter och snackar. Så jag tänkte ta av sig vloggen och hoppas att ni har tyckt att det var kul att hänga med här under NM. Både mitt och Nalles första internationella mästerskap, som jag sa nyss. Morgons första tävling utanför Sverige och Donny som min debut. Men det har varit en jättebra vecka, så slutade det lite tråkigt då. Men vad fan, det kommer fler tävlingar. Fingret kommer läka någon gång. Men i alla fall, nu vill jag bara ta tacka för mig. Och just det, mitt finger är även anledningen till att jag luvar på mig. För att jag kan inte sätta upp mitt hår i tofs. Så mamma fick göra det på mig i morse. Och det var ju då i morse som mitt hår sitter så bra ut längre. Så det var bara att luva istället. Men nu ska jag sätta den. Tack för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att prenumerera. Ses vi i nästa video. Tack för att ni tittat och följt med mig under den här veckan. Hejdå!